De hade en skott på mål. Det andra halvlek gör mål och vi hade nog 10 skott på mål och jag ett mål. Slarvigt, jätteslarvigt. Det var så mycket bättre. Men vi vann inte, så det är skitsamma egentligen. Och det är inte första gången den här säsongen det här händer. Vad beror det på? Nej, det beror på att vi är för dåliga. Jag menar, hade vi varit som vi var de andra åren så hade vi vunnit matcherna. Men det gör vi inte. Och det är inte otur varje match. Och oskicklighet varje match. Så det är bara att vi är inte tillräckligt bra för att vinna matcherna. Och det är det som gör att ni inte är med och slåss om guldet, såklart. Ja, såklart. Man kan inte skylla på tur och otur och domare och Europaspel. Utan om man inte vinner matcherna 5, 6, 7, 8 gånger i rad, då är det inte tur och skicklighet. Då är det att man är dålig. Ja, ni har sagt att nu ska vi sopa rent. Vi ska ta allting, alla poäng som är kvar. För att kanske kunna nå tredjeplatsen. Nu känns det kört. Nu är det 10 poäng upp. 9 poäng upp. Ja, så är det. Nu är allsvenskan körd för vår del. Så nu får vi koncentrera oss på Euroleague. Klart, gör vårt jobb i allsvenskan. Men Euroleague är prio 1 utan tvekan. Den här matchen, okej, viktig för allsvenskan för att ändå kunna nå tredjeplatsen som var målet. Men också kan man se det som en väldigt viktig match inför torsdagens match mot Hannover. Ja, jag tycker ändå jag kan inte säga att vi gör en bra match, men jag har precis sagt att vi är dåliga. Men spelmässigt, okej, förutom att vi inte gör mål. Så att vi är laddade på torsdag. Det är vi. Vad betyder det att ha den här matchen så här ett par dagar innan Europamatchen? Idag är det söndag, va? Så vi hinner återhämta oss, så det är ingen fara. Och det var rätt skönt att ha en match innan, eftersom det var ett uppehåll. Så det är rätt skönt att ha en match innan torsdag. På vilket sätt är det viktigt? Ja, så man kommer igång lite, framförallt fysiskt. Får in lite tempo, matchtempo. Även om tyskarna lär ha bättre tempo än Örebro. Förmodligen? Förmodligen. Nej, jag hoppas inte det, men jag tror det. Och det blir en riktigt häftig match? Ja, det blir det. 3 000 fulla tyskar har jag hört. Tack. Tack.